Ja, det ska handla om det digitala arvet inom främst kommunsfären då, vad det består i och de underliggande problemen som måste adresseras. Jag heter Per Persson och jag är Marcus, IT-arkitekt, han som ni hörde nyss, på Sundsvalls kommun, vid sidan om det här. Och nu fattar jag inte varför den inte vill byta bild helt plötsligt. Det är ju helt galet. Nu. Tack för den. Ja, det digitala arvet pratas det ju mycket om. Och det hindrande digitala arvet vi har idag skulle jag vilja påstå gör riktig digital transformation omöjlig. Det har forskats ganska mycket om digitalt arv. Och digital skuld och även då teknisk skuld som är den mer tekniska aspekten på det hela. Det mesta forskningen är gjord inom privat sektor. Och det har efterfrågats mer forskning kring framförallt teknisk skuld har jag sett inom forskningen. Inom offentlig och kommunal sektor. Och det är någonting som skiljer med våran skuld jämfört med privata marknaden. Alltså hänger man inte med på privata marknaden, då blir man ju uppäten av en konkurrent. Vi har ju inga konkurrenter, tyvärr då, så som kan driva förändring. Vi har ju monopol på våran bygglovsmyndighetsutövning till exempel. Så det ger egen karaktär på det arv vi har. Och vi har tittat på en hel del olika system som är enormt otroligt vanliga i kommunsektorn. Alla kommuner sitter med mer eller mindre samma problem. Vi sitter fortfarande kvar med det här som ett stort problem, kanske lite mindre än många andra då, eftersom vi ändå har börjat förflyttningen internt över till våran nya målarkitektur då. Men vi har fortfarande många system som visar på en arkitekturell skuld. Systemen är byggda som monoliter för att hantera en specifik och delar ofta helt omöjliga att integrera med andra system. Och där det går är det ohyggligt jobbigt och svårt. Massiv kravskuld skulle jag säga att vi har inom hela kommunsektorn. Systemen är designade ur ett handläggarperspektiv och inte ur ett invånarperspektiv. Infrastrukturell skuld. Vi har jättemånga system som är minst 20-25 år gamla som inte har hängt med i utvecklingen överhuvudtaget. Processskulden. Ja, system är designade för att hantera ärendedata. Man har tagit en manuell process och det enda man har gjort är att byta ut pappret mot en databas. Processen i sig drivs fortfarande 100% av handläggarna. Helt omöjligt att förbättra och automatisera rent IT-mässigt. Och en dataskuld som också är massiv. I väldigt många system är data helt inlåst. Och om det är nåbart så är det via gränssnitt i förlegad teknik som gör att det är ohyggligt dyrt och svårt att integrera med. Och hur drabbar det där våra invånare då? För det är ju de vi finns till för. Ja, vi kan inte bygga lösningar som motsvarar deras ökade krav på digitala tjänster. Det är omöjligt att bygga homogena ärendeprocesser som spänner över flera förvaltningar. Med tillägg då, om man inte anställer en ohygglig massa administratörer som fungerar som en mänsklig brygga mellan en webb som kan hålla ihop ett ärende och alla dessa system vi har. Men med givet den ekonomiska förutsättningarna så har jag inte ens skrivit upp det. Det är i många fall helt omöjligt att digitalisera även en enskild förvaltningsprocess.
Och där det går så ger systemens interna tekniska skuld och urusla gränssnitt upphov till överkomplexa och extremt dyra lösningar. Och sen har vi det här med att ärendeprocesserna drivs av handläggarna. Det blir ju dels ineffektivt. Man kan i väldigt många ärendeprocesser automatisera många steg. Och dessutom är det inte rättssäkert. Man får ju olika bedömning beroende på vem som handlägger ärendet. Jag har ett exempel härifrån Sundsvall där en byggfirma som då lägger ganska många bygglovsärenden per år alltid makulerar sina ärenden om det är en specifik handläggare som blir tillsatt och lägger det på nytt. För att hoppas på att få en snällare handläggare helt enkelt. Och det känns ju inte som särskilt rättssäkert. Så här kan det ju faktiskt se ut i verkligheten för en restaurangägare, den där fyrkanten i mitten. De myndighetskontakter som de måste hantera. Det som är inringat är de myndighetskontakter som behövs mot kommunen och sen har vi alla andra verk och så vidare till höger. Och det kan man ju förstå, det är inte jätteroligt att vara restaurangägare om det ser ut så här. Och i grunden, vi kan omöjligt bygga bort det här om vi inte förändrar det digitala arvet till ett mer arv som faktiskt går att utnyttja. Och hur har det blivit så där då? Ja, vi har nog upptäckt att det är vårt eget fel egentligen. Vi har traditionellt organiserat oss i silos. Varje silo, varje förvaltning har haft full beslutande rätt om vilka IT-stöd just de ska ha. Det omöjliggör skalning. Ingenting är lika. Ingenting är fullt ut integrerbart i princip. Man har alltid köpt lösningar på lägsta pris som kvalificerade. Vilket hämmar mer innovativa lösningar som kanske må vara lite dyrare men betydligt modernare. De monolitiska lösningarna, ja, det är inlåst data. Det är otroligt kostsamt att migrera mellan lösningar. Det gör att det är jättesvårt att byta system. Det blir väldigt dyrt att migrera från ett gammalt system till ett annat. Bygger en inlåsning mot våra leverantörer som skrattar hela dagarna på väg till banken. Och vi har inte hanterat alls den kompetensbrist vi har vad gäller digitalisering som gäller generellt inom kommunsektorn. Vi fortsätter också låta enskilda medarbetare vara en rejäl bromskloss. Så här har vi minsann alltid gjort. Det är ju ett argument man hör. Vi har en styrmodell och ledningsmodell som inte riktigt kan hantera det där. Vi har exempel på projekt där vi har försökt att börja bygga bort arvet som mer eller mindre havererar på grund av att de som jobbar i den förvaltningen helt plötsligt sätter stopp för det. Och varför gör de det? Det här var ju en intressant. Vi tyckte vi kom en bit på vägen till en bättre lösning. Och gjorde det bättre för medborgarna som kunde börja registrera ärenden och se status åtminstone på webben. Handläggarna tyckte det där var uselt. För det som hände var att de som jobbade som handläggare och ett par stycken under 30 års tid har fortsatt att jobba med papper. Även fast vi har införskaffat det där gamla systemet för 22 år sedan tror jag det var. Men de har fortfarande jobbat helt pappersbaserat och sen har man anställt administratörer som tar det där pappret och knappar in i systemet. Och när vi gjorde den här förändringen så tänkte vi att ja men vad bra, nu börjar vi digitaliseringsresan. I och med att
man inte behövde registrera så många ärenden längre manuellt, så vi plockade bort några administratörer. Och då vart ju handläggarna skitförbannade. Va? Ska jag behöva knappa in data i systemet när jag gör ett nytt steg i processen? Så det, ja, vi har väldigt mycket utmaningar med förändringsledning, är väl en av spaningarna från det här helt enkelt. Och det här fortsätter jag att kika på, titta på just nu på hur kan vi komma till rätta med det här. Och det här är ju egentligen det blir väl en case-studie i det vi redan håller på med i Sundsvall. Och det är ju att vi behöver designa lösningar, homogena lösningar som baseras på processerna där vi möter våra intressenter och inte designa lösningar utifrån en myndighetsprocess eller en handläggares vardag. Upphandla eller bygg bara lösningar som utgår från medborgarnas processer, är öppna, där all data och funktionalitet är fullt transparent och nåbar via API:er och är skalbara inom kommunens verksamheter och inte bara våran kommuns verksamheter utan alla kommuners verksamheter. Och eftersom det i princip inte finns någon som levererar den typen av lösningar, ja, då har ju vi fått bygga det allra, allra mesta själv, helt enkelt. Så, jag har noll koll på tiden, men jag var snabb, det är eftermiddag och alla vill ta fredag.